Vi, Säkerhetspolisen, går ju nu ut till både organisationer och myndigheter i en högre grad, men framförallt till också enskilda näringsidkare, för att man ska titta och tänka på den här aspekten, säkerhet, på ett helt annat sätt nu än förut. Och det är ju med den här nya, får man ju säga, säkerhetsordningen med Rysslands invasion av Ukraina och ett tydligare hot mot Sverige. Det hotet är ju främst underrättelsemässigt. Men det är också därför man som företag ska tänka på detta. De vill kartlägga hur Sverige ser ut, hur Sverige jobbar med totalförsvaret. De vill också stjäla eller kopiera teknik. Det är ju då mot de här teknikintensiva branscherna. Det finns även andra delar som Iran som har ett kärnvapenprogram som de jobbar med, som de vill komma åt teknik som behövs i det. Och även hoten från Kina har breddats i att de är intresserade av vår ekonomi, vår demokrati, och de vill påverka den med olika påverkansoperationer och påverkansdelar, både Ryssland och Kina. Ja, men prata om säkerhet. Det är ett jätteviktigt första steg. Börja prata om det. Jag gillar att jobba med nulägesbilder, så en första sån man kan göra, det är ju liksom att skapa liksom, hur ser det ut hos oss idag? Och då kan man begära, om man vill, att få en liten extern bedömning på det. Det finns företag som kan hjälpa till med det och värdera och bedöma hur ligger vi till säkerhetsmässigt. Och sen titta på, okej, vad skulle vi behöva göra då? Om vi vill, vi kanske ska ta oss från ett nuläge till ett bör-läge. Och så bygga resan uppåt från det, och utifrån perspektiven då, fysisk skydd, personalsäkerhet, IT-säkerhet och cybersäkerhet då.